Ja, hej och välkommen. Det är dags att leka lite kock igen då. Tänkte jag skulle göra nyttiga, vi får väl kalla dem tigervåfflor då. Våfflor som du kan äta även om du ska gå ner i vikt, hålla vikt eller bara vara nyttig. Och jag har ju den här åsikten som ni vet, nyttigt ska smaka gott. Okej, okay? Jag ska bara ställa upp kameran lite. Så, jag känner att jag kapar huvudet av mig själv. Okej, okay? Och det ska vara enkelt och snabbt. Ni vet ju hur jag är. Så att jag har tagit fram här då. 3 ägg. Och jag kommer att gå igenom 2 alternativ. Ett alternativ som är glutenfritt och högre på protein, och ett alternativ som är på vetemjöl, men lite vetemjöl i, men fortfarande väldigt sunt och lite lägre på kalorierna, men då på bekostnad av, ska vi se vad det går på, det går på stor bekostnad av proteinet. Okej, okay? Så vi börjar med äggen. Ägg är gott. Men jag ska ju hålla, det här blir 4 våfflor. 4 våfflor. Så jag ska ha 1 ägg. Jag tar den här nu när jag står här. Så kan jag slänga i den här. 1 ägg. Och så ska jag ha, jag får stå här borta så ni ser mig. 1 ägg och 2 äggvitor. Äggvitorna, där sitter proteinet. I äggulorna sitter det fett. Men det är, och det är kolesterolfett. Och där råder det ju lite så här, kolesterol, och det var en stund. Allt efter mängder, men lite kolesterol måste vi faktiskt ha i kroppen. För att det är vissa hormoner som behöver ett sånt fett för att kunna transporteras helt enkelt. De åker med sånt fett ut dit de ska, och utan att vi har något, ja, då blir det ju helt tjejs där också. Så att men det är där också det sitter mest kalorier. Så att genom att jag tar 1 ägg så får jag, och det här blir ju 4 våfflor, så det är som en fjärdedels äggula som jag får i mig på en våffla. Känner du att det blir lite, alltså det är gott. Fett och, vad var det? Fett och salt är väl sådana saker som får smaka gott. Känner du att det här blev lite tråkigt i smaken på något vis? Ta 1 helt ägg till då. Ta 2 hela ägg. Eller ta 3. Men då går kalorierna upp. Och ja, det här är ju, det är ju challenge-tider här i huset. Och det gäller ju att äta bra. För att ni som kör challenge, är det någon som är i tvivel om att det behövs mat och att kroppen går lite så hajsan hajsan nu? Just nu kan jag nästan inte skratta eller nysa eller för att mina magmuskler är trasiga. Härligt, härligt. Men fan. Okej, så att jag har här i 1 helt ägg. Där ser du gulan. Och 2 äggvitor. Då får jag upp proteininnehållet i det här. Så att den sätter vi där. Det här kan vi bara sätta bort så länge. Och så ska jag ha havregryn. Jag gör så här. Och det är inte mycket. Är den i till disk? Min favorit. Den är till disk. Ja, då får vi ta den här. Och så mäter jag upp. Och det här är det här med att hålla koll på mängderna.
Det är ju så här att jag vill inte gambla med kalorierna. Jag vill veta vad jag får i mig. Speciellt nu när jag håller på att skala av ett par kilo. Sådana pandemikilo. Så vill jag ju veta vad jag får i mig. Det har varit perfekt med en sån här. Ha? Ja, inte riktigt. Nu höll jag på att ropa hej för tidigt. Så. Och folk tänker så här, åh, det är så mycket jobbigt och du behöver mäta. Och jag vill inte hålla på så här. Nej, så gör inte det då. Det här är, jag vet inte riktigt hur mycket det är den här. Jag tror det är 0,75 av en deciliter, alltså 3/4 deciliter. Det är inte mycket. Och jag använder, vad heter de nu då? Ja, havregryn med fider i. Och de är ganska, kolla här. Så här, finfördelade, det tycker jag om. Vill du ha grova havregryn så våfflan blir lite grövre, varsågod. Vill du ha havremjöl istället, varsågod. Någonting ska vi få bestämma själva, eller hur? Och så ska jag, nu har, här har jag två alternativ till just den här. De som vill äta vetefritt, och det kan vara många anledningar till att de kan ha gluten intolerant, den kan vara, ha rent av celiaki, alltså glutenallergiker, eller bara inte fungerar bäst med vete, blir uppblåst, blir trög i magen, det limmar ihop lite där i. Kommer ihåg när vi var små, jag är ju lite av den vuxen äldre sorten, då tog man så här vetemjöl och vatten och så gjorde vi en lim av det. Helt crazy. Det finns ett mjöl som heter, jag ska skriva det under, det heter amarant med th på slutet. Amarant mjöl. Och det är helt glutenfritt. Det är rikt på, det är rikare på fiber och det är rikare på protein. Man får faktiskt, det är riktigt, då kan vi kalla det för en riktig proteinvåffla faktiskt. Och det är gott. Jag tycker det har en lite så här nötaktig smak, skulle jag vilja säga. Och jag har faktiskt en son med celiaki och hade så här bakmaskin och hade ett bröd, ett matbröd, alltså mackor. Ett bröd jag gjorde där jag använde amarant och jag började använda det också till våfflor och så här. Det är fantastiskt gott. Det är det godaste. Det slutade med att vi andra åt ju upp hans bröd hela tiden. Han hann ju inte. Så att just nu är det slut här i huset. För vi använder det så mycket. Så att, och vill du inte ha något mjöl. Alltså, och det du kan göra då när du tar amarantmjöl. För att få det att binda lite bra så här. Så tar du något som heter fiberhusk. Alltså fiberhusk. Får du köpt i vanlig mataffär vid bakvarorna. Amarant, googla det. Det kan hända att du måste beställa det på nätet. Eller köpa det i så här hälsokostaffär. Men det är namma, mumma. Okej, okay. Så att jag kör faktiskt på vetemjöl. Du kan också använda dinkelmjöl. Eller speltmjöl. Det går väl mera på om du känner att du blir mindre uppblåst eller tarmarna fungerar bättre eller lite så här, inte limmar ihop lika mycket. För något mycket nyttigare har de kommit fram till att det är egentligen inte. Så ja, vi ska ha, ska jag se här, 60 gram. Det var 30. Nu ska vi se, så jag tar rätt här nu. 30. 32 gram av havregrynet, alltså 3/4 eller ja, nästan en deciliter. Om man tar det på sådär en höft, det är ju inte så crazy. Här ska jag ha 60 gram, jag tar min lilla skopa, ska vi se, startar vi den. Ställer jag bara, så har jag skålen stående här på. Kör jag i.
Och i och med att jag är så van att använda den här vågen, så tycker jag inte att det tar någon särskilt längre tid egentligen. Och jag vet vad jag får i mig. Ja! Så där ja. Här låg det ju redan en i. Ha? Ja, det drunknar lite den. Stackars. Så. Då har jag... så långt. Ett ägg och två äggvitor. Jag har dryga 30 gram havregryn. Jag har använt då den här fiberrika. Och jag har 60 gram, alltså dubbelmängd vetemjöl idag. Då amaranten är slut. Och då är det egentligen bara, nu måste jag titta på min lilla lista här. Så jag inte blir nervös nu när jag ska framför kamera och göra det här så jag glömmer något. Och då är en ingrediens kvar. Och här kan du välja. Jag väljer kvargen. Nu ser den. Jag väljer kvargen, Lindahlskvarg. Med vaniljsmak. Jättegott. Och det här är 0,2% fett. Så då håller jag ner på fettet. Jag har eget jag ska bli av med, tänkte jag. Och håller ner på kalorierna ganska bra och se till att få in en protein. Här kan du välja, jag ska visa. Lättfil går också an. Då kan det hända att du måste ha i lite fiberhusk, en matsked. För det blir lösare. Men det funkar och blir så syrligt och gott. Och så har jag också gjort det med sån här 2% i grekisk yoghurt jag köpte på Lidl. Jättegott, jättesmarrigt. Prova med det. Men när, när jag håller nere på alltså fettprocenterna så här, då håller jag nere ganska kraftigt på fettet. Eller på kalorierna. Förlåt. Nu ska vi se. Ska jag ställa undan den här så att den står i vägen. Och som alltid, jag blir lite glad. Nej, och det här ska jag ha hur mycket? Oh. Det var inte mycket jag fick. Det var två matskedar, alltså 30 gram. Så att det var inte så himla mycket det, nej. Det kan jag ta här i... nej, det vet jag. Jag gör så här. Jag har i äggorna. Där. Och det som är så fint med våffelsmet, det är att jag kan göra det. Och det går faktiskt till och med att frysa in våffelsmet. Så att då kan man ju liksom bara, oj idag ska vi ha våfflor. Alltså det behöver ju inte ta jättelång tid. Det är ju det här med att det ska funka i en vardag också. Det ska funka. När vi har bråttom, vi har ungar som ska hit och dit, vi har ett jobb, vi har en gubbe eller en kärring. Alltså det ska funka. Blanda runt lite för det skiljer sig lite där blir vätska på toppen. Och jag vill ju ha godsakerna. Vi ska se hur det blir med om jag använder. Ah, det var inte så mycket som jag trodde. En toppad, en rågad matsked. Det är det jag ska i. Och det här är alltså bara fyra våfflor. Så att jag bara gör att det delar upp så blandar ihop så lite för det är enklare att göra nu. Och sen har jag i. Antingen då grekisk yoghurt eller den här kvargen. Och så är det vaniljsmaken här som blir jättegott tycker jag. Ni får testa. Det här är smak efter behag helt enkelt.
För att just det, om du använder, även om du använder den här grekiska yoghurten, det blir cirka summa, alltså det blir lika många kalorier. Så att, och jag kommer att skriva under hur näringsfördelningen blir om du använder amarantmjöl eller om du använder, som jag gör nu, vetemjöl. Och nu ser du här att den här blir så här, kolla. Jättetjock. Så det jag gör då, det är faktiskt att späda ut med lite vatten. Helt enkelt. Inte värre än det. Men ta inte i för mycket. Ta heller lite åt gången. För det här vetemjölet, det sväller. Använder du, som jag sa, lättfil. Så här, ja. Så, det var snack om... Ja, det var inte ens... kanske en halv deciliter jag hade i här nu. Och så är det då, som jag sa, det här är vetemjöl, det sväller. Låt den stå en stund. Så det här kan du göra på morgonen. Och så kan du bara hälla det i en sån här plast över någonting. Ställ det i kylskåpet. Så har du när du ska ha. Jättegott. Idag ska vi ha det, nu är klockan tidigt. Vi ska ha det till våran lilla lunch nu. Klockan 11. Och då får jag energi sen till att köra ett träningspass. Och idag är det aktiv vila. Så idag ska jag få köra lite kampsport. Och då kan jag se här att det här blev... För det här är lite beroende på hur mycket vatten jag råkar späda med. För det tar jag bara så här och höftar. Och så vet jag då att det här är ska bli 4 våfflor. Alltså gör det inte svårare än det. Det här ska bli 4 våfflor. Och det här blev... ...3 deciliter. Och då är det ju bara att räkna på det. Och veta att okej, det här ska jag dela på 4. Och sen kan man ju också då göra mer åt gången. Då blir det nästan lite ännu enklare med fördelning. Så, och som sagt, man kan frysa in det här. Kan man. Jättebra. Och då kan man ju till och med, om man vill, frysa in nästan lite så här portionsvis. Men det här blir 4 våfflor. Och då får man i sig 115 kalorier per våffla. Det vill säga att du kan kosta på dig 2 våfflor och ändå bara äta 230 kalorier. Alltså det är ju ingenting. Det är ju jättebra. Men sen, jag kommer ju att äta det här med lite av den här, istället för grädde då, vaniljkvarg. Nu är jag van från Norge med att man äter syrligt till våfflor där. Det här blir inte frasiga våfflor, det här blir... mjuka våfflor, saftiga våfflor. Och jag glömmer ju aldrig första gången jag åt våffla i Norge. Och så ser jag den här skålen med det jag trodde var grädde. Och så ser jag lite sylt. Och så våfflor. Och så tänker jag så här, ah, grädde, hoppa! Och så är det römme. Det är alltså en blandning av crème fraîche och gräddfil. Så det var ju surt. Och mina smaklökar var inte alls förberedda på det här. Så man fick ju försöka hålla god min. Och bara... Vad har jag... Ja, tokiga normen. Men vet du vad, jag har blivit van vid det. Jag tycker det här syrliga är gott. Okej. Okay. Då ska jag göra en variant till. Jag bara pausar dig lite för att jag får byta om här lite. Yes, välkommen tillbaka. Bara ställt upp här lite och flyttat av.
Nu ska jag göra pannkakor. Ja, du kan steka de här som pannkakor också faktiskt. Man behöver inte ens ha våffeljärn. Riktigt proteinvåfflor som kan vara jättegott. Det är jättegott. Och väldigt bra till exempel efter en hårt träningspass. När vi behöver få i oss bra med proteiner som kan gå in och reparera musklerna. Och vi kan läka och vi kan bli klara för nästa träningspass jättefort. Det här blir också 4 våfflor jag gör det i liksom den dosen. Och det går ju att dubbla och trippla och göra vad man vill med det här receptet. Och det här också går jättefint att frysa in. Så att nu har jag fokus på att få upp proteinnivåer. Och på en sån här våffla så får du i dig hela, jag tittar här, jag har skrivit upp 23,2 gram protein. Vilket är jättebra mängd för en tjej. Vill man ha mer, ja men det går ju an att käka 1,5 till exempel eller 2. Du får i dig 169 kalorier på en våffla. Och då är fettinnehållet väldigt lågt. Du får bara i dig 2 gram på det här. Och sen får du i dig bra, lagom med kolhydrater. Inte för mycket. Alltså du får i dig bara 15,7 gram kolhydrater. Det är lågt med tanke på hur mycket du har svidit av. Och så är högt på fiber. Fiber är bra, det tror jag de flesta har hört, att det är bra att äta mycket fibrer och så vidare. Men det är också jättebra för att stabilisera blodsockret. Och man kan nästan, om du tittar på någonting i näringsinnehåll, och så ser du så som här då, att här får jag i mig 15,7 gram kalorier. Då kan jag faktiskt ta 2,2 gram fiber och ta minus kolhydraterna. Alltså kolhydraterna då, 15,7 minus 2,2. Det vill säga att jag får faktiskt bara i mig 13,5 gram kolhydrater i praktiken. Alltså och för att veta lite om hur lågt du faktiskt går på kolhydraterna i förhållande till blodsockret. Okej, och sen beror det lite på vad man har på våfflorna. En sak är att jag kommer att använda bananer. Och jag gjorde lite kakor häromdagen. Då hade jag nyss köpt mina bananer, men kolla på dem nu. Ha? Ha? Kolla hur mogna de är. De här är nu sådär att jag hade inte velat. Jag är ju såhär, jag äter helst inte så jättemogna bananer. Men nu hade man ju kunnat käka de här. Eller nu vill jag inte käka de här. Men de är bra till att, gud vad seger om man blir via fusk. Jag snippa till dem lite, hjälper till på traven. Så att 2 bananer ska jag ha. Ska kolla hur mycket det blir. Ah, den var lite mer medgörlig. Ska kolla att det stämmer. Det har varit lite faktiskt. 2 mediumstora bananer. Och det var faktiskt lite. Så jag ska ta lite mer. Mer är bra. Mer är kul. Mer är gott. Man blir så glad av mat. Alltså det är det jag säger. Vi alltså det är perfekt. Va? Det är så perfekt. Oj! Det är så bra. Så. Och då. Man kan köra, alltså. Du kan köra, vad var det någon som hade gjort? Så här elvispen för att få isär de här. Man kan också mikra dem en minut, då blir de jättelösa och goa. Så att mikrar du bananen i en minut. Men gud vad jag missar. Tur att det är bara vi som ska äta det här.
här och att jag har tvättat händerna. Händerna. Jag tror jag kör dem för att de här ska, det ska ju vara mjukt och gott. Och du ser nu, så är det lite så här. Så att, två sekunder. Det här ska jag använda till något annat efteråt, så att det är lugnt. Det man kan göra annars för att få saker, om man har lite så här, man tycker om att det ska smaka sött. Vi pratade om det nyss, det här med syrligt och sådär. Så finns det något som heter stevia, finns på droppar. Och de här finns i olika smak, just den här är vanilj. Jättebra för de som vill ligga lågt på socker, men ändå vill att det ska smaka lite sött. Stevia har man gjort från blad, indianerna som började tugga på de här bladen. Så det tror det var de som var från blad. För det var en sak som var gjord av melon någonting och det här var från, jag tror det. Nu vart jag lite så här osäker. Jag tror det var det stevian som kom därifrån. Correct me, ni får ni som vet det här. Jag bara vet att det rör inte blodsockret överhuvudtaget. Och att det är från naturen. Och nu har mina bananer då blivit så här jättemedgörliga. Och lösa och fina. Så att det är dagens stalltips. Att mikra dem. För att få dem extra lösa och fina. Och så skulle man ju kunna köra. Alltså du kan köra det här i en blender om du vill. Det kan du göra. Helt klart. Men jag tänkte hålla ner på och ta fram massa köksmaskiner. För det har inte jag stående på bänken hela tiden. Så, för det här funkar. Det här funkar. Yes. Banan. Och som förut, och nu har jag förberett det medan kameran var avslagen, så har jag min blandning av ett ägg och två äggvitor. Det är någonting jag använder jättemycket. Det är också en av mina kvällsmater. Ofta det är en omelett gjord på ett ägg och två äggvitor. Vill jag ha mer, det sitter mycket protein men väldigt lite kalorier i äggvitorna. Men att få med sig en äggula är bra för smaken och det är bra för kroppen. Så jag tar gaffeln och bara får ihop det här. Och sen i med det. Banan och ägg. Ja då. Tar gaffeln bara så här. Och kör ihop det här. Det här blir gott. Igen så har jag så här i nu. Så har jag ett ägg, två äggvitor och två mediumstora bananer. Mina var lite för små så jag fick ta lite hjälp. Men det är två mediumstora bananer och då ligger vi på 18-20 cm i längd, folket. För de som undrar vad medium är. Okej, nu har jag som förut samma mängd havregryn, det vill säga nästan en deciliter. Kan vi säga så? Nästan en deciliter. Shalabom. Och i med det. Ja, nu tar vi den här rundvispen eller vad det heter för något. En sån här. Tycker jag är väldigt enkelt. Du kan använda vilken visp du vill bara få ihop det. Så där. Och jag är faktiskt så att när jag lagar mat själv också, använder sådana skålar och det är också. Jag älskar det. Nu till proteinet. För det här är, alltså det här är proteinpannkakor. Det här är liksom istället för att ta en proteinshake. Det här är för att, och det som är fördelen med sådana här proteinpulver, det är ju att det är färdiguppdelat, färdiguppspaltade aminosyror. Och det vill säga att det går fort att få ut det till musklerna som står och skriker efter hjälp
efter den träningen. Okej? Det är ungefär som att du har en kub och där finns det blåa, där finns det gröna, det är en sån här Rubiks kub och så vidare. Och så är det någon del av kroppen, någon muskel som vill ha de gula, någon vill ha de röda och så vidare. När du äter mat som du har tuggat väl, så kommer det ner i magsäcken och så vidare. Men då kommer kuberna, om man säger de här, eller kedjorna, ner hela. Och sen måste kroppen börja jobba med att plocka isär för att kunna skicka de gula dit och de röda dit. Är du med? Här är det mycket mer färdig uppdelat. Plus att det innehåller alltså BCA, det innehåller massa saker som är nyttigt. Och vi köper det i såna här stora 3 kilos för V2 och det står det torrvara. Det kan stå ganska länge också. Så är det med det. Nu ska inte jag göra reklam för något speciellt märke, men det du ska se efter när du köper protein oavsett, för det finns billiga. Och då har vi det här med kvaliteten. Det du ska se efter det är att det är hög, här är det 90% protein. Så vi säger att i det här pulvret då så är 90% protein. Det andra är liksom andra saker, det kan vara, ja. Det finns proteinpulver, de säljer billigt, och så är det kanske ner mot 60%, det finns 80%. Så att i det här pulvret så är det 90% protein. Det är allting uppåt där är skitbra. Det finns, jag tror max jag har sett någon gång är så här 92 eller 93. 100 har jag aldrig sett faktiskt. Så att det här är baserat på vassle. Är det majostad tror jag. Så att jag tar, och det här också kommer i olika smaker. Och just nu så hade jag bara den här stående kvar. Det är jordgubb. Så idag blir det jordgubbsvåfflor helt enkelt. Och här är det 2 skopor. Du ska ha. Whoop. En. Och 2. Och jag menar, det här med stevia. Det här blir ju sött. Det är ju banan här i. Och ser du samma så händer det här som hände förut. Det här blir tjockt. Åh, gud, luktar gott här. Banan, jordgubb. Alltså, här behöver jag inte mycket. Den här är ganska bra faktiskt. Den här är kanske en matsked. Alltså, en dash med vatten. Bara så, jag tar en gång till. Alltså jag snackar om 1,5 matsked vatten jag hade i nu. Det är typ ingenting. För det enda som sväller här i förhållande till den här vi gjorde förut, det är havregrynen lite grann. Annars inte mycket. Och det här också, 4 våfflor. Så att, där har du 2 recept. Ett med jättehögt med protein och ett med lite mindre. Här får du i dig, jag tror det var 7. Tar du med amarant, som jag rekommenderar varmt, alltså receptet kommer stå under. Jag gör så här, eller gör så. Så får du faktiskt i dig 7,3 gram protein per våffla. Tar du med vetemjöl som jag gjorde idag, så får vi bara i oss, ja, bara 6,6 gram. Så det skiljer inte så mycket faktiskt i det. Men det skiljer på sockret och det skiljer på mycket annat. Så att protein, våfflor. Nyttiga våfflor. Okej. Så att de här, speciellt de här proteinvåfflorna, kanon efter träning. Och det här med så här proteinshake och sånt, och det smakar inte gott och sånt. Jag kommer lägga upp det också, hur jag, när jag använder proteinpulver. Jag gör inte det särskilt mycket faktiskt. Baserar det på mat stort sett. Så hur jag kan göra för att få det till att bli som en underbar smoothie istället för en sån tråkig proteinshake.
Så där har du två olika recept på, vi får kalla dem tygvåfflor då. Yes? Vad är det bara och det, jo, det ska jag säga också. Det jag gör sen, det är att jag smälter då lite det här kokosoljan. För det blir ju lite stelt när det står i kylskåp. Eller det står, det blir, då kan jag stå i rumstemperatur, det blir stelt. Och sen, jag kan visa det. Jag kan klippa in det på slutet där. Så penslar jag faktiskt våffeljärnet med lite kokosolja. Ja. Okej. Okay. Hej så länge. Hej, då var det dags. Jag säger hej, för det har det gått ett halvt blink. Men då var det dags för mig att steka lite våfflor, grilla lite våfflor. Vad säger man? Grädda säger man kanske här i detta fina land. Okej, okay, mitt våffeljärn är varmt. Och här har jag då kokos som jag bara penslar med. Och då tänker du hur lite det blir per våffla av fett. Och det här är ett nyttigt gott fett. Så undviker jag de kalorierna från smör. Och det här är mina proteinvåfflor tänkte jag skulle ha idag. Och det blev 4 deciliter smet. Så då blir det ju 1 deciliter per våffla. För det var ju 4 våfflor vi gjorde. Så då har jag 1 deciliter här. Och jag har full koll på vad jag får i mig. Är inte detta nice så vet inte jag. Och som jag sa, man kan alltså frysa in, man kan ha i kylskåp, man kan göra det här kvällen innan, du kan förbereda. Det är ingen som säger att du behöver stå där då, för smeten blir bara bättre om den får stå lite. Så att då är vi igång och gräddar våfflor tror jag det heter minsann. Så det här blir ju då inte frasiga sådana här våfflor. Det får vi ta, det tar jag när det är ska vara extra fest. Men alltså jag hade med ungarna, alltså det finns ingen anledning till att ungarna ska äta något som kan ge dem höga blodfetter och dålig hälsa. Och så ska jag sitta där och äta det som bygger upp min kropp stark och frisk och immunförsvar och allt det där. Det är ju så här att ungarna föds ju inte med vissa smaklökar hit eller dit. Det är inte så att de bara, den här ungen, den blev född till att bara älska vinkorv i bröd, kokt korv i bröd. Och den här ungen, nej, den mirakulä, och den här ungen här, nej, det blev en grandiosa unge. Och den där ungen, nej men den tycker om grönsaker och wok och kyckling och andra saker. Det är ju inte riktigt så. Det är faktiskt vi föräldrar som är med. Vi är med, för jag ska inte säga att vi är de enda. Men vi är med på att påverka barnen. Och sen är det ju liksom så här att göra saker gott. Och jag hade med ungarna i Norge. Varje fredag hade vi fredagsvåfflor. Det var så här mys. Och det var en mysig tradition vi hade helt enkelt. Och då var det nyttiga våfflor vi gjorde med havregryn. Och sen hade jag ju som du sa en unge med celiaki. Alltså kolla här. Om ni kunde vara här nu. Jag ska ta det på ett vitt fat så du ser. Om ni kunde vara här nu. Och lukta och känna hur fantastiskt det här är. Den. Alltså, jag ska äta en av de här. Men gubben sitter här borta. Han vill också ha. Kolla här. Det luktar fantastiskt. Och så vet jag det. Att jag njuter med det bästa samvetet som finns. Och det jag kan ha om jag vill ha lite på.
Då tänk dig skiva färsk jordgubb på här, eller ta lite hallon, tina upp några hallon, vi har hallon i frysen, det ska jag göra, tina upp några hallon och sen en liten klick av vaniljkvargen jag har. Man kan också använda vaniljyoghurt, finns också i light-versionen. Alltså, och en sån här våffla då, en proteinvåffla, ger mig då 169 kalorier. Men då kan jag lägga på en liten klick med den här kvargen som jag använder, eller yoghurt. Och så några bär, och så bara hamnar jag strax över 200. Det här är en trevlig lunch idag. Och nu ska jag ha energi. För jag ska köra ett veckans sista pass efteråt. Så ät gott, njut livet.